Just division och multiplikation är svagheter på Commodore 128 på grund av att det är ganska slött. Plus och minus och sånt där går bra, men att dividera och multiplicera funkar inte. Jag hade tänkt att visa det genom att göra ett program med en sprite som snurrar några varv här. Så får den se ut. Då har vi först variabler för positionen, x och y. Sprite 1,1 betyder att vi slår på den första spriten som jag nyss modifierade. 34 är lika med 0,22 för att jag vill att det här ska snurra tre varv. Och jag hade tänkt nog göra det i 45 steg från 0 till 44. Så beräkningen nu då måste jag konvertera till en integer. Och jag använder då sin och kosinus för att göra cirkelrörelsen. Och kommandot move SPR, sprite 1 till position x och y. Och sen som next för att stänga de här 45 stegen, den inre loopen, och next för att stänga den yttre loopen, att jag vill ha det upprepat tre gånger. Och det här går inte så fort, men det som tar mest tid är ju alltså att räkna divisionen och multiplikationen. Så lösningen på det här problemet skulle ju kunna vara att då förberäkna banan. Och då finns det ledigt minne på adress 8192 i Commodore 128, och det kan jag se i monitorn genom att titta på M2000, alltså 2000 är hexadecimalt för 8192. Så för att förberäkna nu så kan jag säga att jag vill spara det här på minnesadress 8192. Jag använder kommandot poke för att lägga in data i minnet, och nu lägger jag alltså in x och y-koordinaten i minnet istället för att flytta spriten dit. Och rad 30 och 90 behöver jag alltså inte ha längre. Så här har vi programmet. Notera att körningen tar en väsentlig tid här. Men när det är färdigt så kan jag titta i monitorn på 8192 M2000, och det här var lite mindre data än vad jag hade trott att vi skulle få se här. Så just det, jag har gjort fel, för jag måste öka P med 2 där eftersom jag sparar varannan X och varannan Y. Så nu kör vi, och vi kan konstatera att körningen tar ju en liten tid då. Men att vi nu ser då 96 stycken bytes är 8 gånger 12 där. Och det vi har pokat in var ju 45 gånger 2, alltså 90 stycken. Så nästan alla av de här har ett värde nu då. Så, låt oss nu flytta våran sprite igen efter de förberäknade banorna. Jag kan lägga på lite på x och y så att den verkligen hamnar i bild. Och så behöver jag ha min sista next där för att den ska upprepas tre gånger. Mycket nöje!